Har vi bara en tupp? Japp. Han får ligga i. Ja, han får ligga i som fan. Tjena tittare och välkomna till fjärde avsnittet utav Farming Simulator. Det här allmänt buggiga spelet. Vi körde ju ner med traktorn förut, men vi lyckades ju få den på något vänster. Så ja, vad ska vi göra idag då? Idag tänkte jag att vi skulle... vi skulle nog lägga lite mer tid på djur. Eller insekter. Vi har ju fan lagt ner 95% av tiden genom att... På tåg. Genom att trolla runt en massa bara. Vart ska vi? Vi ska först fylla den här en gång till. Okej. Vi behöver 20 000 och vi har 14 000. Nice. Det är 20 000 dollar och jävla, det är asmycket pengar. Ja, så mycket kostar en bikupa. 20 000 dollar, det är alltså typ... Hur mycket kan det vara? 150 000 kronor? Ja, runt där. Ja, men det... What? Oh! Vår superväg. Ja. Skit i att köra på gatan. Vi kör i helvete. Kan man åka upp här? Jag vet inte. Nej. Jag kom upp! Kom upp för nästa! Nej! Ja! Nej, den här kommer inte komma upp för. Nej! Fuck. Jag kanske kommer upp. Kommer upp här då. Jag hoppar. Jag kom på ett annat sätt vi också kan göra. Vi kan sälja våra blåa traktorer som ingen vill använda. Nej, de blåa traktorerna suger. Ja. Så om du trycker på P. Vänta lite tag, jag ska testa inget. Jag ska en kickflip ner för stupet sen. Hoppa ut här för. Nej. Det synd att inte jag spelar in. Tur. Vad skulle jag tabba till nu? Vi ska först till gården. Så okay, att du får se. Då hoppar jag in i min röda igen. Mm. Kör då, jävla traktor. Man får bara köra i 25 när man har släpet på, läser jag nu. Och vad händer annars då? Nej, det står bara en varningsruta på den. Jaha, okej. Okay. Då annars kommer polisen. Kan jag komma upp eller? Jag kommer upp. Yes! Nice. Har du åkt tillbaks till gården yep, eller? Jag är på gården. Okej, jag kommer. Hörn. Vi kanske också ska lära oss börja parkera dem i garagen. Nej. Parkera dem mitt ute på... Vadå, är det här garaget eller? Alltså, det här är förråd. Det här tror jag är garage. Och här också. Då parkerar här. Jag min här. Bra. Så kan du trycka på P. P. Och då så tar du på owned. Översta till owned. Animals, place, bla bla bla, brand, mod, sales. Det var owned. Ja. Och så tar du och säljer dem, lovar då. Ja, precis. Sälj. Selling failed. Jaha, då kanske jag måste... Är det bara du som kan sälja, tror jag? Ja, men inte längre till. Nu kan du. The vehicle has been sold. Ja, men du har inte fått några pengar. För det har jag fått. Ja, men vad kul. Jag säljer alla. Har vi sålt alla? Ja, nu har vi sålt alla. Okej, vi har... Ja, nu har vi så det räcker. Så nu ska jag föra över lite till dig. Nice. Jag ska
för sådär mycket till dig. Hon hade jag 37 000. Va? Få tillbaka 10 då. Hur? L menar jag. L. Ska bara tabla tillbaka så jag får ut mappen där. L, Mitras. Här har du 10. Transfer. Okay. Nu har jag 27 000. Ja, bra. Tryck på P igen. P. Och gå till Placeable Object. Japp. Ska jag höra B-house? Är det sånt eller? Ja, ett B-house. Så köper du det. Så kommer det komma upp till den värsta... Nu får jag placera ut den någonstans. Ja. Ser du mig? Ja, jag ser dig. Ska jag placera du kan, ställ dem inne i här. Inne här bland hörnorna. Okej. Är det här liksom... du kan ju inte se det som jag håller på med. Vi placerar... B. Kan man rotera på något sätt? Jag vet inte hur, men man borde kunna göra det. Men jag har aldrig lärt mig det. så det vi lite ställer fyrt. Ner det lite. Så. Vi ställer ner det... där. Ja, här kommer det upp nu. Nu kommer jag hit. Det här är en passiv inkomst. Nice. Den sköter sig i stort sett själv. Så vi får lite pengar. Ja, om de som kollar, om ni tror, om ni tycker att det hackar och så är det för att det är lag. Ja. Det är därför det hackar. Oj, vilken... ser ut som alltså postklådor. Ja, hör du ljudet också. Nu ska du få köpa hörnor också. Oj, nice. Då är det I igen, eller? Nej. Ja, nej, P. P. Och animals. Animals. Så kan du köpa ungefär 100 stycken. 100? Ja, annars kommer vi aldrig få ägg. Okej. Okay. Chaos var ju ganska coola. Sheep. Fast de kommer inte vara här, utan de kommer till ett annat ställe och då måste man åka och mata dem och så. Hur vet jag om jag kan se någonstans hur många jag köpt? Ja, ah, där, you own. Ja. Bara peppra på då. Mm, här ser jag dyker upp massor. Mm. Ska jag köpa 100? Ja. Okej. Okay. Fast det kommer du kommer inte se 100 när du tittar här. Så, you own 100. Mm. Och då har vi, ja, de kommer hit automatiskt. Precis. Och så nu hoppas jag att ett ägg ska ha dykt upp någonstans. Kommer det så här direkt bara rakt på backen då? Ja, så man får gå och plocka upp. Vi kanske ska... Ja, nu kommer det ju inga ägg såklart, men... det här kommer låta så här hela tiden. Jävlar, vi har ju värsta tuppen här. Mm. Har vi bara en tupp? Japp. Yep. Han får ligga i. Ja, han får ligga i som fan. Han är värsta pimphuset med massa tjejer. 100 hörnor och en tupp. Japp. Yep. Ja, sen är ju vårt mål. Sen tänkte jag att satsa på om man går in på Placeable Objects igen. Japp. Yep. Så kan du gå ner och titta på Solar Collector. Oj, helvete, den kostar ju 125 000. Ja, men titta den under då. Oj. Wind Energy Converter. Ja, nice. Fast man får 4 000 i timmen av den. Okej, hur mycket får vi ut av våran då? Ja, vi får 60. det var ju inte lika mycket direkt. Så frågan är om man ska köpa lite mer höns. Så att vi får se ett ägg. Hönsen kostar inte jättemycket. Jag skulle kunna köpa typ så här 50 till eller någonting. Ja, gör det. Jag ska gå till Animals. Där. Köper vi några fler. Bra att det gick snabbt att köpa. Det var bara peppra på. Mm. Så här, nu har vi 52. Ja, nu ska jag bara komma på. Oj, där kom. De här äggen... är det det enda man liksom får utav hönorna? Man kan inte få något så här. Man får inte typ income utav dem. Nej, man, äggen säljer man ju. Men man kan inte få en passiv inkomst som vi
ställe. Okej. Okay. Mm. Nej, och så... Oj, kolla på den här. Nej, just det, du ser inte samma hund som jag, har jag upptäckt. Okej. Okay. Att liksom, vart är tuppen för dig? Han är här. Ja, tuppen för mig är... borta. Allvarligt. Han flög iväg. Nej, där var han inte. Här är han. Han var... Okej. Okay. Så, här är ett ägg. Ja, men jag kan inte se ägget. Men kan du inte se ägget som ligger där? Vadå, vart ska det ligga något ägg någonstans då? Framför mig. Nej, jag kan inte se det. Gå lite längre fram. Lite. Lite. Nej, du kan inte plocka upp. Nej, det är inget ägg här. Nej, nu har jag plockat upp det. Ett ägg. Okej, okay, vad gör vi med det då? Det går man sen till farmhouse. Eller ungefär där man köper maskin. Här är ett tillägg. Fan, vad många ägg du får. Ja, då? De dyker väl upp för dig också snart. Eller så är det bara hosten som får se äggen. Det. Skulle du inte förvåna mig. Men... Men ja, vi drar till... Man får typ $15. Okej. Okay. Men ska vi dra till formhuset då? Ja, det kan man göra. Du kör... Mm. Eller ska man åka dit? Nej, vi kan gå dit. Hur mycket har du kvar? Pengamässigt. 1,5 typ. Jag kommer med min röda. Ja. Åh! Undrar om man ska ta ett lån. Wow! Fan, vill du köra på dig? Ja, du kanske är igenom mig. Jag är tålig. Alltså, springanimationen här är fan AIDS. Ja. Sen faktiskt, okay. Vi förde ju bara förra gången. Vi planterade inte. Så vi måste förda den igen. Och sen kan vi ju visa dem hur man planterar. Alltså kul att det är typ att du springer nästan lika snabbt som jag åker med jävla traktor. Okej, vart ska vi? Hit. Där. Hittar du inte? Hittar? Jag har aldrig varit vid farmhuset. Nej, men jag insåg precis att man kanske inte kan sälja här, men ja. Vi får hålla tummarna. Ja. Annars tar ett lån. Ja, det är det här där vi köpte alla traktorer. Eller där vi... Ja, yes. Grejer med dem. Nej, man kan inte. Och de här är så jävla fula. Men jag ska titta vad man kan ta för lån. Om man kan... ett lån på cirkus. Ja, men lånen, de betalar man av som ett riktigt lån sen, att man betalar lite då och då, eller? Det får vi se. Okej. Okay. Skuldsätta oss. Nej, jag ska inte hit. Ja, det första vi gör är att ta sms-lån när det går dåligt. Det är bra det. Borrow 5000. Jaha, vi har... Va? Lån minus 50 000. Jag har inte tagit en lån. Jaha, här kan man repaya. Jaha, nej, vi måste betala av på vårt lån först. Ja, men vi har inte lånat någonting. Nej! Kan jag gå in i den här då? Enter. Nej, då gick jag in i den där. R. Lån minus 43... Vad fan kom det ifrån? Ja, vi får... Då åker jag och fyller på med lite potatis och säljer det. Okej. Okay. Förresten, kan du gå in i affären? Ja. Titta på vad ett större släp kostar. Okej. Okay. Större släp. Det ligger på machine type.
kanske. Någonting. Ja, machine type. Sen kör jag front loader, harvester, potato harvesting, beet harvesting, tippers. Um, 21 000 tror jag. 21 000 på nästa. Du ser vilket vi har. Ja. Och titta hur stort det är. Det är 5 700 liter. Mm. Det nästa är på 24 000. Så det är i princip 4 gånger så stort ungefär. Mm. Ja. Till och med nästan 5. Men ja, då är ju det klart. Det skulle vi kunna försöka satsa på. Mm. Vi kan börja på noll. Eftersom vi har tydligen ett jättestort lån. Ja, men var fan kom det lånet ifrån? Jag vet inte, man kanske börjar med det. Skulle vara ytterst. Börja med ett lån. Mm, tack. Mm. Är du vid vårt hus eller? Nej, jag är på väg till ett ställe. För att sälja lite. Det var inte potatis utan det var sugar beets. Jag drar tillbaka till det.